Jag vill fortsätta, och jag kallar det gärna själv att det är ett brandtal för Israels existens. Och jag hävdar... Historiska fakta stödjer det judiska folkets anspråk på att bosätta sig i Israel. Överallt i världen, genom hela historien så har man tyckt ibland att judarna är väl inte märkvärdigare än andra. De kan väl bosätta sig i Tyskland eller i Irland eller borta i Japan eller i något annat land. Och varför ska de ha en egen nationell identitet? Jag menar, I Sverige talar man om att de är väl som smålänningar bland alla andra folk. Men då ska ni veta att överallt i världen, genom hela historien har judar, även när de har försökt assimileras och bli som vanliga bland alla andra sina grannar så har de snart identifierats för att snart diskrimineras och ofta då tvingats att bo i separata getton. Vägrats vissa yrken, bestraffats för sin identitet med extra skattepålägg. Och judarnas moraliska principer och hygieniska vanor deras intellektuella ambitioner inom olika områden av forskning och initiativ för avancerade förbättringar inom jordbruk, teknik, sjukvård och flera andra områden har ofta haft sån betydelse för mänskligheten Jag menar med Nobelpris och andra utmärkelser att den judiska identiteten den, den har bara visat sig. De är och kan inte utplåna sig själva. Det ohyggliga är att det här begreppet förintelsen som också kallas Holocaust är ett ständigt återkommande begrepp som beskriver judarnas upplevelser sen mer än 2500 år tillbaka i tiden. Och det är viktigt att känna till. Då förstår man varför judar ser staten Israel som sin enda tänkbara tillflyktsort. Idén att judarna borde avstå att ha ett eget land och istället integreras i de nationer dit de fördrivits eller dit de flytt det är en otänkbar tanke när man känner historien. Vet du? Har du läst på? Man kan till och med så enkelt som gå in på Google och kolla på det judiska folkets lidande historia, och se. Jag börjar kring år 70 e.Kr. när Jerusalem ödelades. En miljon judar avrättades. Och några år senare, år 132 så då var det en kejsare som hette Hadrianus. Och då var det med dödsstraff förbjudet för en jude att ens besöka Jerusalem. Och under den här perioden utvecklades hatet mot judarnas existens så våldsamt att 985 judiska byar jämnades med marken och 600 000 judar dödades. Sen kan vi gå några århundraden framåt, för det är likadant hela tiden. Men 717 e.Kr., det var då Idén kom att alla judar alltid måste bära en gulfärgad klädsel så att man kände igen... Där går en jude! Där är det en jude! Och de förföljdes, diskriminerades, hade olika lagar som gällde för dem med de gula kläderna. Och de accepterades aldrig som likvärdiga. Under medeltiden då var judarna ständigt utestängda från det övriga samhället. År 1012 så utvisades alla judar från en stad i Tyskland som hette Mainz. År 1096 plundrades judarna på all egendom och dödades i ständigt återkommande massakrer. Och det skedde på grund av korsfararna som behövde resurser, proviant. Och då tillät kyrkoledarna och kungarna att de gärna kunde hämta sin försörjning genom att plundra judar, döda dem och sen ta hand om allt vad de hade rövat bort. Varenda århundrade, ända in i modern tid har inneburit liknande brott mot mänskligheten av, inte minst och värst av allt, Europas makthavare som ofta gav judarna skulden till problem som uppstod. Jag skäms även om jag aldrig har varit delaktig i det här. Men bara begreppet att det är kristna som handlat så här katolska kyrkan, lutherska kyrkan. Tänk bara 1492. Det är ett år man inte glömmer. 1492. Då, i augusti månad Hade alla judar, och det var många miljoner, fått en tillsägelse att endera omvända sig till kristen tro och låta döpa sig eller utvisas eller avrättas. Och många blev tvångsdöpta och blev kallade kristna även om de i djupet inte orkade med en tron. Blodet flöt. Massor avrättades. En del judar flydde ned mot Nordafrikas kust. Men när de kom till gränsen av Spanien och skulle lämna så tittade soldaterna på dem och tänkte att de gömmer nog guld någonstans. De slet av dem deras kläder, och där stod de nakna. Och hade de inte hittat någon guldklämp så tog soldaten om det var en bajonett eller en kniv, ett svärd och sprättade upp magen och sa du tog väl och svalde något guld. Och de dödades. Det var det året, 1492 när en sjökapten på en båt som brukade transportera socker och andra varor mellan Nordafrika och Europa... Han fick en uppenbarelse från Gud. Att skaffa en judisk besättning och lasta proviant, hissa seglen mot ett okänt mål. Ett mål som ingen visste något om. Och han gjorde det på Guds tilltal. Skrev sin loggbok på både spanska och hebreiska och berättade om äventyret. För många trodde att borta vid horisonten så blev det bara ett stup. Men båten fortsatte. Det var Columbus som Gud hade talat till. Och han skrev att jag kommer att nå till ett land som sedan ska ta emot judar. Och där ska vi bygga en ekonomi som i tidens ände ska göra det möjligt att återuppbygga Israel med huvudstaden Jerusalem. Men varenda århundrade fram till 1900-talet dödades judar. Och vi känner till det som hände under Adolf Hitlers dagar. Med Förintelsen. Sex miljoner judar brändes. Gasades ihjäl. Slaktades. Men då, i samband med det första världskriget som jag inte får gå förbi. För det hemska är ju att förintelsen den ligger ju ganska nära i tiden. Då levde också jag som en ung grabb. Men efter första världskriget så drevs turkarna bort som ockupationsmakt. England och Frankrike tog hand om dessa områden och gav ett visst beskydd också för den judiska befolkningen. Och i England fanns visionen som drottningen gav till en av befälhavarna Belford att framföra till judarna att Nationernas förbund, England och Frankrike i täten men också Ryssland och senare Amerika, alla var överens om nu måste rättvisa upprättas. Och det judiska folket får tillbaka sitt hemland som de haft rätten till genom hela historien. Och i Italien San Remo, en liten stad, där undertecknades en överenskommelse med världens dåvarande Nationernas förbund, där man förband sig att det judiska folket skulle ha rätt till sitt hemland. Men det var ju samtidigt som man även tänkte på de olika arabiska områdena och gav ungefär 20 olika nationella identiteter till arabiska folkgrupper, men även till det gamla Persien och till ja, flera områden. Det tragiska är att den här grunden som blev lagd hade ju kunnat innebära fred. Men då var det en del araber, och ganska många, väldigt många som hjälpte till och arbetade för att bygga upp ett nytt Israel som ännu inte hade utropats, men man hade fått landområdet. Men de krävde... Nej, vi är många araber som lever här in till judarna och vi kräver också en egen palestinsk statsbildning. Och det var ju då Winston Churchill var beredd på en kompromiss och Världen var överens, och det här var ungefär 1922 att dela tanken med landområdet som judarna skulle få i två delar. Och då fick araberna två tredjedelar som blev Jordanien. Och därmed utropades det att det palestinska folket har nu fått sitt eget hemland, som man kallade Jordanien. Och nu borde det ju ha kunnat bli fred, för Israel gick med på det här. Israels statsledning, eller ännu inte utropade statsledning men pionjärerna sa får vi bara leva i fred med våra arabiska grannar då går vi med på att dela den gamla Palestina med våra arabiska grannar. Men eh, så kom Yasser Arafat och gjorde revolution inne i Jordanien och ville ta makten. Det kallades Svarta septemberrörelsen. Men han kastades ut och fick fly till Libanon och senare till Tunisien. Men sen kom han tillbaks in till områden med arabisk befolkning, Västbanken till staden Ramallah. Och så sa han vi måste få bygga en egen palestinsk stat. Då hade de ju redan fått det, men Yasser Arafat han tänkte bara på sin egen stolthet och maktutövning. Och nu fick han världens ledare med sig. Med terror, med skräcken inför palestiniernas sätt att agera så gick världssamfundet Förenta Nationerna med på att dela de palestinska områdena ännu en gång för att tillmötesgå framförallt islam men också Yassir Arafat. Och så har vi nu denna ständiga konflikt. Och, i, och då har jag undrat om nu Nationernas förbund med hela historien och många genomtänkta sammanträden kom fram till att det judiska folket har rätt till sitt eget land. Vad var det då som gjorde att när man samlades efter andra världskriget till Förenta nationerna istället för nationens förbund varför blev då vårt FN så negativt gentemot Israel? Jag tror förklaringen ligger i att även om Adolf Hitler blev besegrad i Tyskland och nazismen blev på något sätt tystad så hade budskapet från Mein Kampf och liknande skrifter börjat påverka arabvärlden i Egypten, i Syrien i Irak, Runt om i de här områdena. Så att på nytt började man inte bara säga en tvåstadslösning. utan ropet skallade att judarna skulle dränkas i havet. Allt eller intet, förklarade Yasser Arafat. Jag vill inte ha en delad statsbildning med två stater bredvid varann jag vill ha allt eller intet. Men den propagandan lyckades ju inte. Men det gick långt, och inte minst här i Sverige. Jag fanns ju med i en del av det här under 1960 70 och 80-talet i många av de här debatterna. Och jag minns hur vänstern i vårt land gjorde en namninsamling med tidningen Proletären som drev idén om en palestinsk statsbildning och inget judiskt hemland. Och det var då PLOs ledare Yassir Arafat hade sagt att vi kommer aldrig att erkänna Israels rätt att existera. Och den som talar om att erkänna fienden ska få sin tunga och sitt huvud avhuggna därför att frågan om ett erkännande är ett av de oberörbara ämnena. Jag höll mina propagandatal, ungefär som idag, på det sätt som jag kan, lite spontant. Och Jag ville försvara Israels rätt till ett eget hemland och Vi hade ett stort, välbesökt möte i Göteborg. Och Då var proletärens journalist med och skrev hur pastor Sjöberg drar en lång, detaljerad och snyftande historik över det judiska folkets långa lidanden allt ifrån Jerusalems förstörelse. Så han hörde ju allt, men hånade massakerna av miljontals judar, och sa nej. Nu ska de bort en gång för alla. Och allt från kustremsan genom hela palestinska området ska tillhöra Yasser Arafats, PLO och araberna. Men när jag hade talat den där gången och menade att det finns bara en väg till fred och det är att ge det judiska folket tillbaka sitt hemland. Då när jag slutade så började vi sjunga, och jag glömmer det aldrig. Och vi sjöng shalom, shalom, fredssången. Och journalisten för proletären skrev det darrar som gelépudding av självrättfärdighet när de där kristna ljudligt sjunger en israelisk sång. Det var under den här perioden från proletärens håll man också hade bestämt att jag skulle dö. Och man hotade med att hänga oss Svea vägen i trädkronorna. Det var en otäck period. Men hatet slocknade inte. Och jag vill hävda att så länge som Hamas och al-Fatah fortsätter att hota Israels existens så är det ju fullständigt orimligt att FN, stater med lite självrespekt skulle kunna godkänna en tvåstadslösning. Jag vet att det kan finnas en liten motivering. Jag har talat med politiker på toppnivå som ger mig rätt i min historiska beskrivning. Jag vågar inte ta fram namn nu, även om det skulle kunna ges namn på politiska auktoriteter som sa Stanley, du har rätt i din historiska beskrivning. Men nuläget, med kokande vrede bland palestinierna kräver en pragmatisk lösning. Det blir inte fred på annat sätt än att vi går om till mötes. Annars kommer det bara fortsätta med terror skräck, fortsatta hot. Och då kan jag, precis som israeliska ledare och vad jag tycker är ju inte så viktigt heller... Men jag beundrar Israels ledargestalter som trots allt ändå har sagt vi kan tänka oss en tvåstadslösning och dela även på det områden som tillhör oss. Om palestinierna i Gaza och på Västbanken och övriga arabländer då garanterar fred under säkra gränser och slutar tala om att målet är judarnas förintelse. Hör ni? Kära vänner, som lyssnar. Jag kommer att arbeta vidare med det här som ett manus granska mina egna historiska detaljer, mina argument och sen ge ut en liten småskrift för att spridas helt gratis. Och till ungdom, till yrkesverksamma Framförallt till människor som annars aldrig går i någon kyrka. Skulle du vilja hjälpa mig med ekonomin kring när vi trycker det här så är jag ju tacksam. Och då är vårt swish-nummer. nummer 123 653 3137. Och bankgirot det är 134. 9612 och postgironumret 659 301-6. Ja, det här programmet har varit lite av ett brandtal. Jag har temperament. Jag blir sällan arg, men jag blir eldig när jag försvarar jag menar, jag försvarar ju människors rätt till liv och existens. Och det gäller det judiska folket. Och därför är vi med. Och vi tror på fred med Israel som hemland för världens judar.